Hej på er och välkomna till en ny video. Idag mina vänner så ska vi påbörja min nya bullet journal för 2021. Alltså det här året har verkligen varit ett händelserikt år, samtidigt som att det inte har hänt någonting alls skulle jag säga. Det är så jag upplevt det personligen för mitt liv och min livssituation liksom. Jag är faktiskt glad över året, men samtidigt är jag inte glad över året. Det är väldigt så här oklart liksom. Men någonting som jag tror alla tycker det här ska bli väldigt skönt med att gå in i ett nytt år. Och med att starta ett nytt år så ska jag ju även starta en ny bullet journal, och det ska vi göra idag. Vi ska påbörja det här, göra de första sidorna i min bullet journal för 2021. Så ska ni påbörja bullet journaling för första gången eller redan är med i gamet sen tidigare, det här blir mitt andra år, så kan vi helt enkelt ta och göra det här tillsammans i den här videon. Och ja, det ska bli så himla kul, och jag vill verkligen gå in i 2021 med ett bra mindset och bara ta hand om mig själv, self love, och göra saker som jag mår bra av, bli glad av. Och jag vill att min bullet journal ska vara rolig och färgglad, så att jag känner en glädje varje dag att planera och sånt här. Bara känna att det är positivt helt enkelt. Och någonting som är nytt, det är att jag har valt att testa en ny bullet journal. För att jag har ju då under 2021 använt samma märke på båda bullet journals. De här då som ni såg i min tidigare video där jag gick igenom de här två. Och de här är ju då från Archer & Olive, och ja, de är skitbra. Men det jag tyckte var jobbigt är att de är inbundna i tyg. Och jag har ju katter, två ragdolls, så att det liksom fastnar så mycket päls på de här. Så att de är ju helt luddiga över tid liksom. Så att för 2021 är det den här boken som jag ska använda. Den här kommer då ifrån Amanda Rich Lee. Hon har ju en hemsida där hon säljer bullet journals, både såna här som är helt tomma, men också såna som är redan färdiga som en bullet journal och sådär. Så jag tänkte verkligen att men den här boken vill jag verkligen testa, just för att hon själv har ju hållit på med bullet journaling i så många år, så att hon vet ju vad hon gillar och inte gillar med böckerna och liksom så här. Så att den här känns verkligen så kvalitativ. Så det är liksom en rosa bok med liksom guld doodles på. Så jag tänker helt enkelt att vi tar och sätter igång det här. Alltså så roligt. Alltså att få liksom skriva in sitt namn på första sidan, alltså det är en riktig känsla liksom, att nu sätter vi igång med den här boken verkligen. Dock så lyckas jag alltid skriva det skitfult varje himla gång, men ja ja. För det här första uppslaget så tog jag inspiration från min andra bok 2020. För jag tyckte verkligen att det blev så fint och verkligen en positiv början på boken. Och det är ju då att på högra sidan så har jag den här self-love-sidan. Med tre kategorier, mind, body and soul. Med massa tips för att förstärka self-love helt enkelt. Som exempelvis att skriva ett kärleksbrev till sig själv. Eller att skriva ner 10 saker man är tacksam för. Eller att gå på en promenad, ta ett bad, sådana där saker. Det är nice att kunna titta tillbaka till om man har en dålig dag, vad 17 så här, hur ska jag lösa detta liksom. Då går man tillbaka hit, tar en sak eller flera saker av det här på listan och helt enkelt tar och gör de sakerna. Och jag kan i beskrivningen på den här videon skriva ner allting som står där. Det kanske är lite smått för er att se. Så det är ju i alla fall på högra sidan. Och på vänstra sidan så skrev jag ett quote. Och det är love yourself first. Och jag kommer få frågor om de här pennorna i pastell. Alla de här är från Tombow, deras brush pens. Och jag har för mig att jag köpte de här i set. Så det är bara att googla. För andra uppslaget så har vi ju då överblicken på hela året. Och jag valde då att göra det här på ett nytt sätt, den här boken, för att det är kul att prova nya saker helt enkelt. Så här har jag då skrivit ut alla månaderna helt enkelt.
Det tar en väldans tid att skriva ner alla himla siffror, men det blir riktigt nice i slutändan. Och här återigen har jag använt mina färgglada Tombow pennor för att göra titlarna, och sen har jag även använt en svart penna för att göra konturerna på siffrorna också i titlarna. Så på den här sidan kan jag alltså skriva ner saker som händer under året för att kunna hålla koll på det när året går, helt enkelt. Och jag skrev redan nu ner några saker som jag vet kommer hända. Så har vi Places I Went och filmer och serier. Och jag testade nu någonting nytt som jag tyckte att det blev så fint. Och det är ju då alltså att jag gör liksom kringelikrokiga linjer istället för att allting ska vara rakt. Det gör ju verkligen att sidan blir lite roligare och att det händer mer. Så att jag blir skitnöjd över det och jag kommer köra på det väldigt mycket, tror jag, under det här året. Kul liksom när man kommer på någonting nytt man kan göra. För Places I Went så har jag då 3 kolumner. En för destination, en för datum och en för bästa minnet. En väldigt, väldigt rolig grej att ha liksom för att komma ihåg liksom, ja, men vad som händer under året och vad man gör. Nu håller vi tummarna på att man kan göra saker detta året som kommer. Det vet man ju inte. Och för filmer och serier. Alltså jag älskar ju serier, jag älskar filmer. Jag är just nu på de sista avsnitten på The Crown säsong 4. Och jag och min pojkvän såg igår en film som heter Escape Room. Så här kan man då helt enkelt ta och skriva ner filmer och serier som man tittar på. Och jag gör alltid då 5 stycken hjärtan för att sen kunna fylla i dem då vad mitt betyg var för den filmen eller serien. Och jag kommer då få frågor om mina washi tapes, och de har jag köpt på Etsy. Det här uppslaget är en ny grej för den här boken. Jag tyckte att det var alltså en sån bra idé. Och det är då topp 10 låtar Spotify Wrapped. Så då har jag då helt enkelt ritat ut rutor för varje månad på året. Och där kommer jag då varje månad skriva mina 5 favoritlåtar för den månaden. Alltså jag tror att det kommer bli så kul. Tänk då liksom när det släpps nya låtar så kan man skriva ner dem som man tyckte om. På min 2020 bullet journal så gjorde jag varje månad en sida med videoidéer. Men nu har jag tagit det och gjort en startsida istället. Så här är då ett uppslag där jag kan bara skriva ner massa videoidéer. För det jag kommer tänka på liksom att jag skriver ju ner liksom mina idéer varje månad. Men sen så när nästa månad kom så behöver jag liksom föra över dem på nästa sida. Det blir bara väldigt krångligt. Så att här har jag allting samlat och inte bara på massa olika random sidor i boken. Och sen det sista uppslaget, wishlist. En väldigt bra sida där man kan skriva ner saker man är intresserad av att spara till eller whatever. Så på samma sätt som en tidigare sida så gjorde jag ju då de här kringelkrokiga linjerna. Vad säger man? Volanglinjer. Det kan vi säga. Volanglinjer. Jag tyckte att det blev så gulligt. Och jag har so far kommit på 5 stycken kategorier. Den första är skönhet. Den andra är mode. Den tredje är hem. Den fjärde är random. Och den femte är kristaller. Och där har jag också en tom ruta om jag kommer på något annat. Och på samma sätt på andra sidan kan jag göra också i fyrdelat. Men så här har jag det so far. Så ja, det var mina första sidor för det här året. Och alltså ni måste ju hålla med mig hur glatt och positivt det känns med de här sidorna. Alltså jag känner verkligen den auran från de här sidorna och jag är bara så taggad liksom att dra igång nu. Det är verkligen någonting med färg just nu som jag bara känner att jag
stärks av. Jag blir så glad av det liksom. Så det här känns verkligen skitkul och jag är väldigt stolt över att jag börjar liksom kunna, vad säger man, skapa egna uppslag. För att som jag har sagt alltså jättemånga gånger under mina bullet journal videos, så tar ju jag så mycket inspiration från andra, så att jag är ju liksom inte en bullet journal youtuber som kommer på massa coola uppslag och sidor och designs och layouts och sånt här. Nej, jag har tagit så mycket inspiration från andra och fört över till min bullet journal. Men jag känner verkligen nu med de här sidorna att jag testar saker, känner mig mer bekväm i bullet journaling och liksom ja, vågar prova nya saker och inte bara följa en mall, ni förstår. Jag är så taggad på det här året som kommer. I januari så firar jag och Carl 2 år tillsammans. Och vi ska ju även gifta oss nästa år. Alltså så sjukt. Så vi får se helt enkelt hur det blir planerat med det. Men jag är bara så taggad på det nya året. Det känns som att jag behöver nytt nu. Jag behöver nytt. Men tusen tack hörni för att ni kollar på den här videon. Ta jättegärna och kommentera om ni håller på med bullet journaling, eller vill börja med bullet journaling, eller ska börja med bullet journaling nu för det nya året. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Men tusen tack för att ni kollar. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!